Hej allesammans och välkomna till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Den här gången blir det svenska faktiskt, ett svenska avsnitt med Benny the Ink Machine. Men nästa gång kommer det bli ett engelskt miljö, så att det blir väldigt lätt för folk andra som tittar på min kanal som förstår bara engelska att förstå. Och den här gången tänkte jag köra chapter 3. Jag körde lite off-cam tyvärr, som inte var så himla spännande. Jag kunde inte hålla mig. Men jag kommer inte riktigt så långt eftersom att det är ingen sparare, tror jag. Så jag tycker att vi kör igång här. Och jag är väldigt spänd på det. Jag vet att jag kommer jobba nu med Boris och göra lite challenges. Så det här kommer bli lite svårt. Och gå så sakta, droppa like och prenumerera om du gillar det här. Och vi ser mera. Och lämna gärna en kommentar om det är något ni undrar. Så tycker jag att vi kör igång. Jag tar verkligen en stund och så. Så där är Loppa, nu är jag inne här, det tog ett litet tag. Och där är det Boris. Tjena. Okej, så jag har kört lite off-cam som verkar sparat. Så jag kommer ett liten bit med Doris här. Looks like to open this, we need to throw two levers at once. You get this one. Okej, så jag måste gå och hämta den andra. Åh, vad är det här? Vart ska jag gå? Eller? Vart ska jag gå? Nej, det ska inte gå. Oh, man. Vart ska jag gå någonstans då? Där är inkmaskinen. Det har ju gått fel håll. Eller va? Ja, just det. Jag måste dra en spak. Ja, man kunde öppna den. Nice. Då får vi se här om jag kommer en liten bit på det här. Ja, men vad är det här? Det är något som kommer upp och fram. Jajamensan. Ta den där! Kom då! Sådär ja! Åh, jag fick ner det! Och där är den! Perfekt! Find a new exit. Ja, då går jag tillbaka då. Bra jobbat, Boris. Vilket team vi är. Får vi se här. Åh nej, är det här med hissen? Åh nej! Det här kommer ta ett tag. Alltså, det här köpet kommer bli långt. Går vi ner då? Åh nej, men snälla. Hjälp mig, Boris! Åh nej. Nej, jag vill inte dejta dig. Du är ful och du är äcklig, okej? Okay? Det är allt jag säger bara. Ful och äcklig. Så nej, tack. Jag tror att det är okej. Okay. Visit Angel. Alice Angel. Du är väldigt ful för att vara en ängel, måste jag säga. Tyvärr, men där. Hur mår du då, Boris? Var det bra? Han är så gullig. Ja, bra. Här då, ja. Spamma. Ursäkta, jag spamma. En till. Sådär, jag är säker. Run! Inget där.
Vad är det här då? Vad vi ska göra nu då, Boris? Men tjenare. Boris, varför springer du för? Boris, vänta på mig! Vad är det? Oh my god. Är det här din familj, Boris? Nej. Boris. Åh fy, vad hemskt. Nej, allt kommer bli bra, Boris, okej? Okay? Den där Angels, jag kommer smaska till henne när hon kommer hit, alltså. Nej, fy, så här gör man inte. Det är olagligt. It took so many of them to make me so beautiful. Vadå beautiful? Du är fan sjuk i huvudet, Angel, gris som hon sjunger. Kan inte döda hundar och sätta upp dem, eller vad tror du? Inte så det fungerar. Man ska ta hand om naturen, fast det är ingen natur, men ändå man gör inte så. Det är så här jag tycker om det. Aha, yeah, you like that? Oh, och där är du. Så stänger du in mig också. Kom igen så ska jag slå till dig. Ja, exakt, du är feg. Du är feg, du måste ha glas här. Du är så jäkla feg. The choices of the beautiful are unbearable. How is a girl to choose? Take this little freak for instance. Vad har han gjort mot dig? Jag försöker bara skydda sig själv. Det äckliga fula tomte. Do you know what it's like living in the dark puddles? Vad har hänt med ditt huvud? Har du råkat bränna dig på solen? It's of your mind. Lämna bara det där stället om du tycker att det är jobbigt. Vad är det problem? Det blir bara så. Gud. Angel är inte ond, okej? Okay? Du är typ en... Det var något jag vet inte. Ingen bryr sig, okej? Jag är bara ute härifrån. Försök ta om min mic är lite hög eller så. Vadå boy? Jag är vuxen här och jag kan göra vad jag vill. Okej, kanske inte precis vad jag vill då. Hur är Angels... Jaha! Ska jag göra saker för Angel? Det får du göra själv! Shitunga. Jaha. Sen säger jag att Boris är kvar. Han är väl inte död? Nej! Åh nej, vad har hänt med Boris? Boris, vart är du någonstans? Du har inte lämnat mig här. Eller jag förstår att du inte vill stå och titta på allt. Boris! Vart är du? Boris! Vart tog Boris väg någonstans? My machines are hungry. Gather me some spare parts. Jaha, ska jag ge dig mat också? Det är tömt. Vad ska jag göra med den här? Collective free special gears. Church gear boxes. Jaha! Nej, lägg ner! One rule we all know and respect down here. Aha, okay, vad är det? Beware the ink demon. Nej, fan är tråkig. Jag vill inte bli inkad. He will find you. Du, jag kan slå till dem med den här. Okay, jag är inte rädd för honom. Okay, lite kanske. Okay, väldigt mycket. If you don't, well, I enjoyed our date. Now, nej, det gör inte jag. Let us begin our work. Okay. Jag ska hitta mekaniker, okej. Search gearboxes on level K. Okej, det är bara att de säger vilken level. Vad är det här för ställe? Åh, det är såna, okej. Det är såna, okej. Ja, då vet jag. Det här
här stället är alltså... Okej, så nu kan ju Ink-Demon komma när som helst, alltså, säger du. Ja, men kul, jätteroligt. Och där är du, Boris! Oh my god, det här är spännande. Men det är lite klurigt, alltså. Det här är inte direkt gjort för ett barn som jag. Jag är bara 14, så det här kan bli lite klurigt. Ja, ja. Nu kör vi igång här. Det kanske blir en del två av det här. Jag kanske inte gör allting på den här videon. Men vi får se. Nej, kan jag gömma mig? Ja, jag hör. Sluta så dramatiskt. Ja, jätteroligt. Okej, då ska vi leta efter... Ska inte du hjälpa till, Bård? Ska du bara stå där? Okej. At least you're safe. I mean, yeah. Okej, då får vi gå ner här. Hoppas jag inte dör. Okej, på level K. Här är det kugghjulgrejer. Så de borde vara här. Nej, här var det bara tv. Ska gå längre ner. What am... Oh, här är bacon soup. De vill jag ha. Tack. En sista. Åh... Oh. Hur långt ner ska man gå? Det här känns inte bra. Nu kommer du komma upp, va? Nej. Men oh my god. Åh, och jag har en hiss här också. Dit vill jag inte gå. Okej, jag har en hiss här. Här är en box, här är en box, här är en box. Men oh my god. Hur långt ner kan man gå? Det här är värsta källaren, alltså. Men vart finns det? Oh, herregud. Och där är den. Vad roligt att jag kan gömma mig här, alltså. Det känns ju tyckt. Oh my god, du skrämde seriöst. Du skrämde livet ur mig. Oh my god, kan inte jag bara ta dem här? Search gearboxen som level K. Jag var ju där. Är det här level K? Det är fortfarande samma level, men... Hur långt ner kan jag seriöst gå? Det är helt sjukt. Hur långt ner jag kan gå, alltså. Det är seriöst sjukt. Det tar aldrig slut. Jag är på seriöst samma ställe. Som Alice Angel. Jag går runt i sin... Back to the old grind. Alltså, jag vet på riktigt inte vart jag ska. Jag vet seriöst inte. Men sluta skrämma mig. Jesus. Oh my god. På level K. Men vad kul då. Alltså jag gillar de här, alltså, då kan man spara. Ja, då får jag väl gå ner då. Det här kommer ta en stund, alltså. Det här kommer verkligen ta en stund, för det här är så jäkla svårt. Hallå? Hallå? Jaha, nu kom... Tack, Boris. Level K. Oh my god! Kan vi gömma oss i hissen? Om Ink-Demon kommer, är frågan, alltså. Level K. Alltså jag blir trött på det här. Vart är det man ska hitta? Oh man, och nu... Jaha! Hitta en. One down. Hur många... Vänta, ska jag... Ah! Ska jag... Vadå one down? Vart ska jag leta efter andra? Jag fattar inget. Går de runt här, jag ska slå ner dem, eller? Jaha! Det är de där! Man ska kolla. Åh, det var... Jag visste att det var någonting med dem. Sluta. Sluta.
Sluta, du är vid min väg. Ah, that should be plenty. Return them to me. Nej, nu kommer inte att komma. Try not to die on the way back. Inkdemon kommer att komma, alltså när jag vet det. Inkdemon kommer att komma. Alltså det finns inte en chans att det inte kommer. Jag kommer få panik. Oh my god. Tja, vi har en hiss. Vilken jobb. Sluta skrämma mig på riktigt. Voris, kom hit nu innan jag dör av Inkdemon. Please. Snälla. Kom! Oh my god. Tack Boris. Jag vill in. He was always a good liar. Still, he was once a very handsome. Put the gears in the dropbox on level 9. Jaha, okej, okay. Så hon är på level 9. Okej, okay. Hon är alltid på level 9, då vet jag. Okej, okay. Det är bra att de säger det. Alltså, jag skulle inte orka leta efter alla. Så jag har lite panik här. Det är lugnt, det går bra. Förlåt om jag inte lyssnar på dem, men jag är inte riktigt. Jag orkar inte riktigt lyssna på dem. Kan jag få en drumgun eller någonting, eller ett vapen? Ja, hur tycker du nu då? Att jag tar sådana här, va? Inte så kul, va? Försvinner de inte? If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly. Come back to my door. I have something that you'll need. Jaha. Collect the extra ink. Okej. Ja, det är såna där. Hunt Solan Church on level 11. Jaha, det här kommer gå kul. Nu är jag ju väldigt säker på att inkriven kommer komma. Någon gång. Minst en gång kommer han ju komma. Det är det som jag är lite rädd över. Så nu har vi sparat jättemycket. En till. Sådär. Jag är väldigt pitig med om det någonting händer. 11, okej. Okay. Tänk man trycker på 9. Det är här som är 9. Det är bra, Boris, att du är här. Det är bra. Jag tror att jag vet vad som kommer hända med dig sen. Att Alice the Angel kommer ta dig. Det är jag lite ledsen över, men hittills, varför lämnar vi ens ditt hem från början? Oh, var ska jag gå? Nej, nej! Men nu ska jag fånga dem! Det går ju inte. Du står där, Boris, för fasen. Oh, men, oh my. Dö! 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 Hur många? En. Nu har jag en. Men sluta! Och nu dog jag. Vad schysst. Vad är det här? Woo! Som ser min kropp är gjort av ink. Jag kommer från ink! Wow. Åh, de checkpoints! I get it now. Jag vet att någon kommer. Nej! Åh! Oh. Sluta skrämma mig så jäkla mycket. What? Det kommer de mannen! Är han där inne också? Nej, nej, du skämtar. Du skämtar. Jag ska inte gå in där. Oh, men sluta. Jesus. Jag ska inte gå in där. Vad hände? Oh, okej, den stängdes. Åh, oh, bra. Åh. Oh.
Hans, om jag har kört som level 11. Nej, nu har du sparat. Det betyder att Inkdemon kommer komma tillbaka om jag springer nu, eller? Nej, jag vill inte. Jag går här på sidan. Lifehack. Känns som att den kommer komma så på riktigt. För jag har ju ljud hela tiden, men det... Det är ju det. God. Kan du vara här snälla, Boris, så länge jag väntar? Så att inte jag dör. Åh, men här har redan varit ju. Ska gå längre upp eller? Jag hör ju här. Ska jag gå uppåt? Eller ska jag inte? Jag hör ju nu. De gråter. Låter som. Varför är du rädd? Vad hände? Boris, varför är du rädd? Det är ingen fara. Va? Är det Inkdemon här eller va? Vad händer? Eller va? Jag är inte klar. Har det hänt något eller? Jag provar att gå och lämna dem då. Är du fortfarande rädd? Boris, varför är du rädd för? Jag kan inte lämna dem, eller jag är för lite. Det måste det vara. Oh, men hur ska jag få tag på dem? I don't understand. I don't understand. What am I supposed to do? Och nu är du inte rädd. Uh-huh. 11. Boris, snälla, kan du hjälpa mig? Jag? Hjälpa? Skulle inte tro det. Nej, okej. Nej, då står jag väl här och fortsätter då. Ensam. Nu. Yes! Yes! Man måste gå lite runt för att du ska komma tillbaka så. Ja, det var bra att du sa snäll, Hans. Men vad hände med dig då? Du stod lite länge för grillen. Förlåt mig, jag mobbar, jag ska sluta. Men du förtjänar eftersom att du dödade Boris familj, så du satte upp dem. Seriöst, på trä. Alltså det... Nej, det är inte okej. I'll make this simple. Look for valve pads. Turn the little... Then bring me their power cores. Please don't make me regret sparing you. I can always change my mind. Ja, det är bra. Okej. Collect free wall cores. Jaha, okej. Såna. När kommer Inkdemon komma, frågan? För jag vill vara beredd. Du är inte rädd, det är bra. Det är vissa tecken att han inte är där. Level P. Okej. Då kör vi igång här. Hur mår du, Boris? Jag ser ut som en... Aj. En puckad person jag håller den här. Och så finns det gömdörrar här också! Dö! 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 Åh! Nej, sluta. Sluta. Sluta! Nu räcker det, tycker jag. Nu tycker jag att det räcker. Nej! Nej! Nej, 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 nej. Det här är inte okej. Det här är inte okej, okej? Det här är inte okej. För det första, jag kan gömma mig där inne. Oh my god. Du ska dö.
Okej, jag kan gömma mig här sen om man kommer. Varför är det så många? Sluta! Ah! Han kommer! Oh my god. Han kommer. Jag såg seriöst att han kom genom väggen. Oh my god. Det är det här jag inte gillar. Han kan komma när som helst. Vart gick han? Ingen hör, snälla. Kom inte nu, då kommer jag... Jag kommer inte kunna klara det här. Jag kommer dö inombords i mina känslor. Eller vad? Vad ska jag göra? Sluta. Okej, på riktigt. Jag orkar inte. Jag får tillräckligt med panik. Oh my god. Det är den punkten jag ska vara på. Jaha, det är de svarta. Men då vet jag, tack. Det här spelet är så smart. Alltså, jag fick på riktigt panik förut. Kom inte nu. Två. Är det tre jag ska ha eller? Eller va? Alltså jag har panik. Usch, ta lite baconsupp då. Så blir allting bra. Nej, alltså nej. Det här är inte okej. Jag säger bara, det är inte okej. Men vad är det här? Kommer jag komma upp va? Oh my god! Nej, det är inte okej. Alltså, det är inte på riktigt okej. Sluta! Efter mig! Ja, där igen! Jag ser! Så det här är... Det är inte kul. Alltså... Men snälla... Vänta lite. Det var ju precis här. Eller är jag trög? Han kommer komma nu. Jag ska kolla om det är en... Ja, det är en precis utanför. Okej, det är lugnt. Oh my god. Nej, nu kommer något hända. Sluta. Jag orkar inte på riktigt. Och vart? Oh my god, vart är jag ska? Åh nej. Sluta. Åh, den där Ink Demon! Han går in på nerven alltså. Jag får ju panik. Jag är rädd. Går han seriöst förbi mig? Oh my god! Du är alltid där! Jeez! Är det du vill? Vill du ta en selfie? Absolut. Men det hade med... Nej, jag vill helst leva tror jag. Och vart kom jag ifrån? Är frågan.
Let's remove them, shall we? I've got just the tool to make this more enjoyable. Åh, en yxa. Tackar. Destroy all the... Vänta lite. Åh, de där 15. Destroy all bandit cutouts. Visit level K and heavy toys. Beware the ink team. Åh, så ink team kan komma här också. Jag kommer flippa snart. Jag kommer flippa. Jag kommer ramla och flippa snart. Another day, another dollar. Det här är inte kul. Boris, om du inte följer med mig, jag kommer bli lite arg och lite ledsen och lite trött. Och jag skakar. Vet du varför? För jag har aldrig kört sånt här skräckjagade spel. Så här kan jag inte ha det. Oh my god. Han kommer komma när jag går upp. Men det finns ju inte där. Men vad? Går du nu bara? Nej. Kan jag komma upp? Okej, det är bra. Jag ska bara gå in här. Jag kommer aldrig ut igen. Oh my god! Boris, du stannar där för i... Nej. Du... Så är du där. Ah! Va? Vad hände? Vad hände? Oh my god. Vart är de sista? Ja, men jag tror faktiskt inte att jag orkar mer. Men om ni vill se mer om Benedict Machine, där kommer ju såklart inte sparas då. Men det får jag göra i nästa video. Om ni vill se mer, glöm så sagt att droppa like, prenumerera. Och ja, så hörs vi i nästa video. Hör det riktigt bra? Jag tror att... Alltså, jag ska bara kolla först här. För det finns ju verkligen inga. Liksom, jag har inte hittat några fler. Ja... Det var allting. Ha det riktigt bra. Hej då. Ja, det blir det då. Jag sa ju hej då flera gånger nu, men alltså, ja, vi är ju inte ge upp. Men ja, det finns ingen annan väg än den där att gå. Eller finns det? Jo, det finns. Men sluta göra illa mig. Då går jag ju ner. Jag fattar inte. Ja, det var allt för dig. Ha det bra. Hejdå.